Aron Anderssons nya härliga bild med kärleken Maria. Aron Andersson är utan tvekan en äventyrare av rang. På sin Instagram delar han nu med sig av de härliga och spännande utflykterna tillsammans med kärleken Maria. Det är få svenska profiler som inspirerat lika mycket som Aron Andersson med sitt oändliga driv. Genom åren har han lyckats med mängder av häftiga bedrifter och flera gånger har visat vad han är kapabel till. När Aron var barn drabbades han av cancer i korsbenet, något som orsakade att han förlorade funktionen i benen. Men trots detta har han sett till att hitta sätt för att lyckas med det han älskar, att upptäcka världen. År 2013 blev han den första rullstolsburna personen att bestiga Kebnekaise, och han har dessutom tävlat på elitnivå i allt ifrån segling till friidrott och kälkhockey. Många minns nog även när han 2022 klev in som medverkande i TV4s succéprogram Let's Dance tillsammans med Jasmine Takax. Så fina ni är. Än idag älskar Aron att upptäcka världen, utmana sig själv och ge sig ut på äventyr. Något han även gärna delar med flickvännen Maria Berg. Under torsdagen publicerade han ett inlägg tillsammans med kärleken på sin Instagram och hintade om en spännande resa som väntar dem. Dags för ännu ett äventyr tillsammans med dig. Vad tror ni vi åker på för äventyr denna helgen? Skriver han till inlägget. Efter de symboler han visar upp till inlägget är det många i kommentarsfältet som gissar på Island, men vart det faktiskt bär av återstår att se. Många skriver även hur fina de tycker att paret är ihop. Fina ni, skriver en person. Så fina ni är, kommenterar en annan och en tredje skriver. Bara ni är tillsammans så är allt bra.